I den här uppgiften ska vi lösa ekvationen 2 upphöjt till x är lika med 128. Vi kommer att arbeta i programmet RunMatrix och dit går vi med pilen uppåt, markerar den ikonen, trycker XF för att komma in i programmet. För att lösa ekvationen ska vi använda oss av kommandot Solve n och det hittar vi genom att först trycka på Option. Och här kommer det flera olika alternativ upp. Då väljer vi F4 under kalk. Och Här hittar vi då Solv 1. Då trycker vi på f5. Och nu är det bara att lägga in ekvationen. Tycker vi 2 uppe till x är lika med 128. Och så ska vi trycka x för att få svaret. Kommer en liten ruta upp här där det står att man ska trycka exit. Och då gör vi det. 7 x är lika med 7.